Hallå allesammans, David heter jag, det är torsdag och det är dags för ett helt nytt Exceltips, precis som vanligt! Har du en sån här lista, i det här fallet har vi lite produkter med priser och kategorier och sånt där, och så har du en annan lista, och så vill du blixtsnabbt se vad finns i den här, som inte finns i den där, och finns några diffar här? Ett supersnabbt sätt att göra det, det är att klicka på den lilla grejen här uppe, mellan ettan och A, och sen går man på villkorsstyrd formatering, regler för cellmarkeringar och så ser man dubblettvärden. I den här dialogrutan som kommer upp här, så kan du välja då duplicerade värden eller unika värden, och så kan du välja vilken färgsättning de ska ha. Kanske vill du göra dem gröna med mörkgrön text, de unika posterna. Då ser man ju direkt de här tre raderna, de finns inte här borta, för de är ju helt grönmarkerade det där, alla tre kolumnerna. Den där finns inte med här borta, nej, purjolöken har faktiskt ökat i pris här, från 14.90 till 15.95, och så ser vi här, ja ah, det är 180 gram där, och 190 gram där. Så här kan man alltså blixtsnabbt analysera två listor för att jämföra hur de ser ut jämfört med varann. Fiffigt tips va? Stort tack för att du har sett på det här. jag heter David Stavegård, och vi ses nästa torsdag igen, PRECIS! Som vanligt.